Välkommen till podcasten Magiskt tänkande. I det här avsnittet dyker vi huvudstupa ner i kvantfysikens djuphav. Det gör vi tillsammans med Gustav Ullman som är kvantfysiker och forskare. Gustav kommer i början av det här avsnittet själv att presentera sig och berätta om sin inriktning. Den här podcastens hemsida finns på adressen www.magisttankande.se. Där finns i högermarginalen alla våra tidigare avsnitt. Vi har en grupp på Facebook där du är välkommen att ansluta dig och vi finns även på Instagram. Om du vill stödja podcasten ekonomiskt så gör du det lättast genom att använda Swish. Numret är 0705-144476. 0705-144476. Vill du bli månadsgivare så kan du på hemsidan klicka på fliken stöd. Jag vill rikta ett varmt tack till dig som stödjer våran podcast ekonomiskt. Det ger oss möjlighet att fortsätta vårat utforskande av den större verkligheten. Nu lämnar vi över ordet till Gustav Ullman. Du sitter utomhus, Gustav. Ja. Var i Sverige befinner du dig? Gudanskogen, Bromma. Strålande sol ser ut att vara. Ja, det är jätteskönt. Det är... Vi har alltså hört av oss till dig därför att vi ska snacka kvantfysik. Men vi behöver veta lite grann om din bakgrund först. Ja, gärna. Jag har till att börja med en magister i teoretisk fysik. Och den var ganska inriktad i kvantfysik. Så på den nivå kan jag nog kalla mig kvantfysiker. Men sen har jag doktorerat i något som heter medicinsk radiofysik. Och så har jag fortsatt forska, gav mig in på mikrobiologi och bildanalys och lite AI och AI-hållet och sådär. Och där har det kanske inte varit sådär jättemycket kvantfysik, men det är ett intresse som har funnits kvar. Jag har läst väldigt mycket, fortsatt fördjupa mig i kvantfysik, även om professionellt kanske jag inte har direkt varit kvantfysiker, men det är liksom, på magisternivå så var det väldigt mycket kvantfysik. Så på den nivån så väldigt mycket. Men på liksom mer forskarnivå så har jag inte... Men jag vågar nog uttala mig ändå om ganska mycket. För jag har liksom, min bokhylla är full av massa böcker. Jätteavancerade olika slag. Om olika ämnen som har med kvantfysik att göra. Men med oss behöver du inte vara så avancerad. Nej, men är man yrkesskada. Är man forskare så sen blir man så himla... Alltså en magisterexamen räknas som liksom ingenting. Det är ungefär som gått högstadiet liksom. Men det är liksom man forskar i. Det är det man får uttala sig om. Det finns på något sätt en kultur i akademiska. Man får inte uttala sig om någonting som inte är ens forskningsområde. Liksom. Riktigt. Så det kanske där jag tar med mig den ödmjukheten kan man säga. I den här, även om både lyssnarna och ni och alla andra är på en helt annan nivå. Antar jag. Men... Vad jobbar du med då? Just nu jobbar jag faktiskt inte, utan jag är långtidspappaledig och student. Härligt. Lite så kan man säga. Läser Waldorfpedagogik faktiskt och pappaledig. Jaha, du läser Waldorfpedagogik. Det är ju synnerligen aktuellt. Ja, det är väldigt aktuellt. Men här, du tänker på dokumentären. Ja, Solviksskolan, ja. Ja, just det. Ja, där har jag varit och dansat några gånger. Så här, kontaktimprovisation heter det. Så den miljön kändes väldigt bekant. Har du någon kommentar till den dokumentären, de tre delarna? Ja, det är en sak som jag reagerar väldigt mycket på. Per Ahlvon, han sa att det här med matte, det kan man hoppa över och inte behöver. För jag älskar ju matte. Jag tycker det är verkligen ett ämne man ska hoppa över. Jag tycker det är så här, matte och fysik är
underskattade ämnen kan man säga. Som folk, man ser dem som tråkiga, grå ämnen utan själ. Men jag tycker inte alls det är så med de ämnena. Utan jag tycker de är synnerligen besjälade ämnen. Jag tycker det var orättvist mot dem. Det han sa, att de liksom, här har vi bara på med konst och dans och teater. Liksom. Vi struntar i. Och sen det här med mobbingen, det är på något sätt det är en annan fråga. Det var väl mer den skolan som var sån. Liksom. Men jag tänkte det han, framförallt det han sa, att han ville hoppa över matteämnet. Mm. Det tyckte han inte man behöver lära sig. Där höll jag inte med honom alls. Om jag gör en djupdykning här direkt, apropå att du är intresserad av matte, och så ställer jag den här frågan. Har människorna uppfunnit matematiken eller har de upptäckt den? Ja, det är en jättesvår fråga. Jag tar en bild av den här Ouroboros-ormen som biter sig själv i svansen. Alltså vi har både upptäckt den och uppfunnit den. Kan jag inte tänka mig en värld som är helt matematisk utan några människor liksom, eller levande varelser. Jag tror att det måste finnas levande varelser. Det kan inte finnas en rent matematisk värld där de här levande varelserna på något sätt upptäcker matematiken. Men samtidigt finns det som någon slags grund för att skapa levande varelser, tänker jag. Mm. Så det går inte. Ja, det vet inte. Jag vill inte säga hönan och ägget, för hönan och ägget är lite enklare. För jag tycker ägget kommer före hönan, eftersom även dinosaurierna värper ägg. Och där tänker jag nog på något sätt att vi både upptäcker och uppfinner matten samtidigt på något sätt. Ja. En annan standardfråga som vi har, det är vilken som är den bästa skönlitterära bok våra gäster har läst. Så nu får du den frågan också. Jag tänkte fundera på det. Jag tror det bästa, men den som har påverkat mig mest är nog Orwells 1984. Den har påverkat mig jättemycket. Det är på något sätt jag inte samma människa som efter att jag hade läst den boken. Det är någon slags, den är väldigt skräckfull på något sätt. Men ja, jag tror den belyser någonting. Det har nog lite med vårt samtalsämne att göra. Om man tar bort själen ur världen på något sätt. Det kan man ju inte göra, men om man skapar ett samhälle där man helt tänker världen som helt obesjälad, så tror jag man faktiskt går mer och mer mot den storyn i den boken faktiskt. Mm. Det är någonting med det här att liksom när människan ses som någon slags mekanism, någon slags jag vet inte vad det är. Jag tror att vi inte, det finns ingen plats för att släppa kontrollen i vårt samhälle, tror jag. Att vi måste ha total kontroll. Det finns inte någon plats för att det kan hända saker som utanför vår kontroll, som smärtsamma saker eller. Det fanns en Matrix. Matrix är ingen bok, men Matrix är något liknande temat. På något sätt tror jag vi hamnar där. Om vi ska ha absolut kontroll över världen, då måste vi skapa någon slags simulering. Där vi har den här kontrollen. Men det tror jag. 1984 tror jag är den som absolut har påverkat mig mest. Vi försöker skapa någon slags maskin som ska vara helt helt utan lidande och helt förutsägbar. Mm. Försöker man ta bort allt lidande, så tar man ju bort allt vackert också, all glädje. Det blir ju bara en grå sörja av allting. Mm. Om man försöker ta bort. Det som jag tyckte var mest intressant med den, och som också lite tangerar det vi ska prata om idag, det är ju det här med nyspråk. Hur den totalitära makten försöker skapa kontroll genom att prata annorlunda om saker och ta bort ord som beskriver verkligheter som inte är, stämmer med maktens syften och sådana saker. Och lite grann har ju det beröring på hur kan vi prata om kvantfysik när vi vill förstå andliga fenomen. Är det okej att göra det eller inte, till exempel? Mm. Är du
intresserad av att förstå andliga fenomen med hjälp av kvantfysiken. Jag tänker på att du också då studerar Waldorfpedagogik och har ju ett andligt intresse, antar vi, i och med det. Ja, nej, men jag är väldigt intresserad av det. Jag tycker det är nästan så. Jag funderar på vad jag ska placera in kvantfysiken i det andliga på något sätt. Men jag tänker, sen så har man de här koanerna, de här paradoxerna. Så jag ser nog kvantfysiken som en så här stor koan som man kan meditera över och på något sätt så paradox, det går inte att svara på den där paradoxen riktigt, men det går att meditera över paradoxen. Mm, det är jättebra. Och det är ju det som är syftet med koanen också. Den går inte att lösa, den här gåtan, på ett sedvanligt sätt med någon sorts intellektuellt svar, utan den startar en transformerande process, frågan och ikonen. Och det är så du ser kvantfysiken alltså? Ja, precis. Att det här med Schrödingers katt och Heisenbergs osäkerhetsrelation och allt det där, det ser jag som någon slags koan på något sätt. Det går inte att matematiken beskriver det ganska exakt, men det är inte för inte som de flesta tycker det kvantfysik är konstigt. Det var Niels Bohr som sa att om du inte blir chockad när du stöter på kvantfysiken, då har du inte förstått den. Så man måste bli chockad av den. Mm. Och så tror jag var Feynman som sa att om du tror att du förstår kvantfysik, då förstår du inte kvantfysik. Ja, det är underbart alltså. Ja. Det är det här med, känner ni till det här dubbelspalsexperimentet? Har ni talat om det? Ja, det gör vi, men du får ju gärna dra det lite enkelt här så även lyssnarna är med på banan. Det är att man har, det är en partikel som man skickar mot en skärm och så är det två tunna öppningar som i den här spalten. Och enligt den går då, om man inte mäter var den befinner sig, så går den igenom båda de här spalterna samtidigt, partikeln. Och skapar ett speciellt mönster på skärmen som är kännetecknande för att den går igenom båda spalterna. Men däremot sätter man samma detektor framför någon av spalterna och mäter vilken spalt den går igenom, då förändras mönstret på skärmen. Då går den igenom ena spalten eller den andra spalten, så att den går inte längre genom båda spalterna. Och på fysikspråk kan man förstå det här för något som heter dukorens, så att man på något sätt stör den här partikeln. Men det är ändå så att begreppet partikel, som man kanske läser man fysik i högstadiegymnasiet, så får man en uppfattning av att världen består av sådana här partiklar som små biljardbollar. De där biljardbollarna är lite annorlunda än vad man föreställer sig. För de där biljardbollarna, de har dels har de ingen riktig utsträckning, och sen har de en tendens att befinna sig på många ställen samtidigt med olika sannolikheter. Så att de är vågor också. De är både vågor och kvanta. Alltså, till viss del biljardbollslika, fast de är också våglika. Och det där är ju så här, det är det jag tycker är som en kvan, att det där är ju väldigt, man blir lite snurrig i huvudet när man tänker på det. Det finns många olika tolkningar av vad som händer. Det finns en tolkning som heter många världartolkningen, och då tänker man att det finns en värld för varje bana som den här partikeln tar. Så att det finns en värld där partikeln går igenom den högra spalten och en där den går igenom vänstra spalten. Och sen finns det en värld där jag ser den gå igenom. I den där världen där går igenom höga spalten, så finns det även en kopia av mig kanske, som ser den gå igenom den. Och i den andra så finns det en kopia av mig. Så det finns som på sätt dubbletter även av oss som observatörer som ser olika saker hända i den här kvantvärlden. I den här många världartolkningen. Och sen finns det då det här som heter Köpenhamnstolkning. Och då tänker man att det är en slump vad som händer. Att det är... Man säger att vågfunktionen kollapsar, ser man då. Att när jag mäter så sker den här kollapsen av vågfunktionen. Och då
sätt manifesterar sig den verkliga världen. Först finns det någon slags värld av sannolikheter och sen när jag betraktar det så kommer den verkliga världen fram, kan man säga. Så det är en annan gren av de här tolkningarna. Sen finns det ytterligare som jag kanske inte ska ge mig in på allt för mycket. Men det är två av de här huvudgrenarna hur man kan tolka kvantfysiken. Det är många värda tolkningar och Köpenhamns tolkning, kan man säga. I ena fallet så det finns en observatör som på något sätt är aktiv i världen som observerandet påverkar den här vågfunktionen att kollapsa till en partikel, kan man säga. Och i många värdetolkningen så finns det istället flera parallella medvetanden som observerar olika saker, kan man säga. Finns det någon konsensus idag, eller finns det någon majoritet bland forskarna som stödjer en viss teori, eller är det rena vilda västern? Den här Köpenhamnstolkningen var populär för länge sedan, men den här många värdetolkningen har vunnit det. Det är Max Tegmark är känd till exempel för att stödja den. Okay. Sen är det en som heter David Deutsch som också stödjer den. Och det är några, så att den här många värdetolkningen vinner i popularitet. Och jag själv tänker mer så att jag inte, alltså jag mer ser dem som olika. Därför tar jag in den med koanen, att jag tänker mer att det är så att det är olika synvinklar. Att det är mer att man kan betrakta de olika tolkningarna och på något sätt se dem som en slags meditationsobjekt eller någonting som man kan. Jag tror inte, jag tror på något sätt att de är sanna båda två de här. Konstigt då. Det är bara två olika synvinklar på något sätt. Jag tror både att det är många värdetolkningen och att den här Köpenhamnstolkningen är sanna på samma gång på något sätt. Ja, det är lite grann Ouroboros igen där då. Att både och, att tänka både och istället för antingen eller. Ja, det är på något sätt vilket perspektiv man har. Att acceptera att det finns många kopior av mig, ja men då är många värdetolkningen sann. Men ser jag utifrån en variant av mig själv, då är Köpenhamnstolkningen sann därifrån på något sätt. Men den där många värdetolkningen har väl blivit kritiserad därför att kommer aldrig att gå att bevisa den. Den är ju helt och hållet en matematisk eller tankefigur, va? Ja, och man kan vända på det. Man kan inte bevisa att den här kollapsen sker heller, faktiskt. Så man kan vända på det. Den går inte heller att bevisa att det sker en kollaps. Så att det är både Köpenhamnstolkningen och många värdetolkning har varsitt problem med att de inte går att bevisa. Det är på något sätt, jag tänker att det är medvetandet som inte går att mäta. Och det är därför vi får problem på något sätt när vi försöker förstå de här sakerna. Ja, nej, men det är väl det kvantfysiken står för, att man alltså plockar in medvetandet i ekvationen. Det är det många värdeteorier försöker, många värdetolkningar försöker ta bort medvetandet igen genom att istället ha de här många värdarna. Men på något sätt, det är inte så vi upplever världen. Vi upplever världen så här som en värld. Någonting är lite fishy med den där många värdetolkningen. Samtidigt gillar jag den också, liksom. Jag på något sätt uppfattar den här många värdetolkningen som ett sätt att bli av med medvetandet också. Vi vill inte ha det här. Den här jobbiga observatören vill vi inte ha, utan vi vill ha någonting objektivt här. Men skulle det gå att etablera kontakt mellan ditt medvetande i de olika världarna? Finns det spekulationer kring det? Det är det som är kvantfenomen. Det är när det finns kontakt mellan dem, kan man säga. Entanglement, sammanflätning heter det på svenska. Det är, sammanflätning är just kontakt mellan de här världarna, kan man säga. Kvantsammanflätning. Och hur yttrar det sig i upplevelsen då? För du säger att vår upplevelse är ju av en värld. Hur skulle vår upplevelse förflyttas i det då? Problemet är att vår hjärna är inte vad vi vet kvantmekaniskt. Den är 37 grader varm och hjärncellerna är inte små som atomer och så vidare. Så att, vi kan inte
det skulle vara om vi var kvantdatorer på något sätt. Då kanske vi kan uppleva den här kvantvärlden på ett annat sätt. Jag tror bland annat att David Deutsch föreslog det, att den här många världatolkningen, att en medveten kvantdator skulle kunna se de här många världarna. Det är vårt problem på något sätt, att vi inte kan relatera till det direkt. Det är alla kvantfenomenen. Så de som förespråkar många världatolkningar ser kvantfenomen som ett bevis på att det finns många världar. Så att den här dubbelspatsvarianten till exempel, så det kräver egentligen ganska mycket matematik för att verkligen förstå det här. Men man kan säga att de här två partiklarna som går, partikeln som går genom de här båda spalterna, de påverkar varandra på ett visst sätt. Så att de antingen förstärker varandra eller släcker ut varandra. Och de här förstärkningen och utsläckningen, det är det man ser på skärmen, ett mönster kan man säga. Av den här. Men när man mäter så stör man den här utsläckningen. Så då blir man ju bara, så ser man antingen att partikeln går i den ena spalten eller andra spalten. För att det här, interferens heter det på fysikspråk. Interferensen har man stört då. Och interferensen är, kan man säga, mellan de här två världarna. Men du menar att många världar, förespråkarna, de vill helt enkelt försöka få bort det upplevande subjektet då och medvetandet ur hela förklaringsmodellen? Det kanske inte alla som är intresserade av många världar, men i alla fall ett sätt att försöka få någon slags objektivitet, att det finns en objektiv verklighet som är oberoende av betraktaren. Alla som förespråkar den vill ju inte få bort medvetandet på något sätt, men det är ett sätt att få någon slags objektivitet. Mm. En bara fråga där för att konkretisera lite. Har du sett den här filmen om Beatles, All You Need Is Love tror jag, den har kommit nu på senare tid. Där är någon slags kvanthopp som görs där en person vaknar upp efter en... Det är någon typ av elektrisk stöt eller någonting som bara slår ut all elektricitet i London typ. Och så när han vaknar upp dagen efter så finns inte Beatles längre. I alla fall inte i alla andras medvetande, bara i hans egna. Är det ett exempel på alla världarteorin, hur det skulle kunna vara i verkligheten? Jag tror skillnaden är att han skulle inte ha minnen en gång av Beatles. Utan i många världartolkningar, då skulle hela hans historia istället vara annorlunda. Så att han skulle inte minnas det här. Så det där är mer att... Ja. Det finns ju det som heter Mandela-effekten. Jag tänker på den. Det finns, jag måste se det sen. Beatles, vad heter den? Beatles? Yesterday heter den. Ja, den heter Yesterday, okej. Okay. Ja. Ja, den måste jag se. Men jag tänker att det är inte riktigt så den funkar, den här många världstolkningen. Utan vi har med oss... Alltså, i de här parallella världarna har vi också helt olika minnen, så att vi kan inte ens en gång se de här. Vi kan inte ens se våra parallella jag i någon minnen eller någonting. Men kanske om man på något sätt skulle kunna grena upp. Ja, jag vet inte om man skulle kunna hitta på någon sån teknologi som gör att man kan göra så här som i den filmen. Men jag ser den här bilden, alltså många världarteorin, som ett träd då som hela tiden förgrenar sig. Och jag finns, alltså i varje ögonblick så multipliceras jag i en oändlig mängd kopior. Och det är ju så att säga något som strider mot intuitionen och hur vi, och helt och hållet hur vi upplever världen givetvis. För mig blir det helt och hållet... En konstruktion bara för att få ihop matematiken eller få ihop, tänk, att bevara någon sorts trosystem. Mm. En sak som jag tycker är intressant, jag har nyligen börjat läsa en bok om buddhistisk kosmologi som heter Myriads of Worlds heter den. Mm. Där tydligen finns det här i buddhistisk kosmologi att det ska finnas många parallella världar som hela tiden går under och föds. Den har jag inte läst klart den här, men jag började läsa den och sen kom annat emellan. Den läste jag med väldigt stort intresse. Den var skriven av någon tibetansk lama som skulle sammanfatta, jag tror en lång serie av böcker. Men Myriads of Worlds heter just den här delen, så den första delen av den här
encyklopedin kan man väl säga, någon slags encyklopedi över buddhistiskt vetande som den här tibetanska laman skrev. Nej, men det var ju supercoolt att läsa det där, för det är precis sånt där. Och då tänkte jag så, hur tusan kunde den här laman veta det på något sätt? Ja, precis. Hur kunde han veta det? Ja. För det finns ju även något som heter kvantkosmologi, och då tänker man också så här att det Big Bang, det är inte bara en Big Bang, utan det är en oändlig mängd Big Bang som sker samtidigt där. Så även Big Bang ser man som ett kvantfenomen som... Så Big Bang är också lite missförstått på det sättet att det är inte en Big Bang, utan det är en oändlig mängd Big Bang som sker där. Och skapar en oändlig mängd universa där. Och det är ju tur, kan man väl säga, att vi inte har en kvanthjärna då som kan relatera till allt det här. För det hade ju varit helt omöjligt att liksom leva, typ. Ja. Tanken svindlar ju som det är. Men att kunna få tillgång till parallella versioner av sig själv, det kanske inte är något att sträva efter. Eller hur ser du på det? Jag tycker det kan vara lite skönt ibland om något beslut i livet jag ångrar. Eller kanske inte ångrar, men liksom jag är nyfiken. Om jag gjorde så här, skulle hänt då? Och så kan jag tänka, ja, men den versionen av mig finns också. Så det behöver jag inte bekymra mig så mycket om. För att det är frid och fröjd. För det är liksom, någonstans i multiversum så gjorde jag det där beslutet som jag ångrade. Och det kanske är så att den värld jag är nu, det är kanske den som är bäst. Liksom. Att egentligen har jag gjort alla beslut jag gjort i den här världen kanske var den bästa. Lite grann som här Leibniz tänkte jag att vi levde i den bästa av alla världar. Så det också tycker jag är intressant. Han var också inne på lite multiversumtänkande faktiskt, Leibniz. Att i Guds fantasi så finns alla de här oändliga möjliga universa. Och Gud väljer ut den absolut bästa världen, väljer Gud ut i sin fantasi. Och det är den vi lever i, sa Leibniz. Det blev han ju hånad för av bland annat Voltaire då. Jag är intresserad av lite så här idéhistoria och religions olika, liksom, hur kan man koppla de här många världartolkningar, vilka andra filosofer och religiösa filosofer och så där, vilka har mer kommit i kontakt med det här, och vilka har varit inne på tankegångar som liknar kvantfysik i historien. Så då, i alla fall två här, det är buddhistisk kosmologi och Leibniz som jag kan tänka på. Det finns säkert fler. Jag tycker överhuvudtaget alla mystiska grenar av religionerna är på något sätt ganska kompatibla, tycker jag, med det här. Men vad tycker du då om journalister och andra som vill popularisera kvantfysiken och använda det som intäkt för, ja, att vi kanske har en besjälad värld, eller att det är allting ytterst är medvetande, eller hitta på begrepp som ligger nära, om vi nu pratar nyspråk och så som vi inledde lite med, hitta på begrepp som ligger nära det kvantfysiska men ändå inte riktigt i vetenskap. Jag tänker till exempel på Lynn McTaggart som har skrivit boken The Field, som också fått utstå mycket kritik för att hon försöker popularisera kvantvetenskap och dra paralleller till New Age-teorier om livsenergi som kan ha helande kvaliteter och så på människan. Vad är dina tankar om det? Alltså när jag läser den här The Field så jag är väldigt förlåtande, för jag är inne på liknande tankar själv, men jag kan också förstå att folk är kritiska, för att jag tänker att den här populariserade varianten är oftast lite annorlunda än den varianten som fysiker stöter på. Men så tänker jag att det finns den här kvantaspekten av fysiken också som riktiga hardcore-fysiker kan ägna sig åt. Att man behöver inte, det behövs ingen sån här alternativ variant egentligen, utan jag tycker den fysik som finns, som är den här etablerade varianten, den är bra nog på något sätt som koppling till det andliga. Det behövs ingen. Det finns en person som heter Nassim Haramein till exempel, som har skapat en liten specialvariant av fysik. Jag dras inte till sånt här alls, utan jag vill ha den här
Jag vill ha den riktiga hardcore-varianten. Men det är ju tycke och smak. Det går inte... Jag tänker att det är svårt att popularisera, kanske. Jag tänker att populariseringen blir ofta lite knasig. Så att, men den popularisering vi stöter på mest, det är väl den här populariseringen att världen är helt mekanisk, och den populariseringen är också helt fel, tycker jag. Det blir fel hur man använder sig. Det kanske är svårt att popularisera saker. Så jag föredrar nog den här faktiskt new age-populariseringen faktiskt, framför den här populariseringen att världen är som en urverk, ett urverk. Vad innebär New Age-populariseringen? Hur skulle du beskriva det? Ja, det är väl det här med energifält. Och kanske att folk är intresserade av akupunktur, blir intresserade av kvantfysik till exempel. Jag tänker att det har med de här akupressurlinjerna att göra, eller att det har med de här homeopati att göra, eller något annat alternativmedicin. Jag är väl någon slags, jag håller mig någon slags mitt emellan de där två lägena vad gäller alternativmedicin och sånt, så är jag inte, jag är varken förespråkare eller kritiker, kan man väl säga. Men jag tycker det finns ju ingen, vad jag vet. Ja, det är så svårt det där, därför att även man är visst paradigm, en viss världsbild, så blir ju vissa teori är ganska avstötande. Parapsykologi från flesta. Jag tycker inte parapsykologi själv är motbjudande på något sätt. Jag tycker det är bara intressant. Men jag försöker på något sätt objektivt se vad finns det för bevis för det här. Jag försöker läsa det de verkligen kommit fram till, och kanske inte heller... Det blir väldigt svartvitt lätt, att antingen hatar man parapsykologi, eller också är man religiöst troende på det, eller något sånt här. Det är få som vistas i den gråzonen på något sätt. Så med all alternativmedicin och allting, känns allting, är man troende liksom, att akupunktur kan bota precis allt, säger man antingen. Eller också säger man att det är helt humbug alltihopa liksom. Det är få som säger, vi kanske kan bota lite grann, och det kanske funkar ibland för just det här. Jag läste till exempel en studie, och det var en doktorsavhandling då, att de testade, det hade med illamående att göra med cellgifter under cancerbehandlingen. Så det var, dels så fick de ett läkemedel, traditionellt läkemedel mot illamående, och sen fick de akupunktur. Sen fick de någon slags placeboakupunktur. Då visade sig att både riktig akupunktur och placeboakupunktur var bättre än det här läkemedlet. Men slutsatsen av den artikeln var att akupunktur fungerar inte, för vi kan inte skilja det från placebo. Men den här placeboakupunkturen var ju ganska bra. Så då kan man väl göra placeboakupunktur. Om man inte kan skilja på riktig akupunktur och placeboakupunktur. Akupunktur. Varför kan man inte hjälpa människor då genom att göra placebo? Säg att det här är bara placebo, så gör vi det. Mm. Så kanske folk mår jättebra av den där placebo. Placebomedicinen liksom. Ja. Ja. Den här populariseringen av kvantfysiken, där man pratar om en sorts andlighet, den handlar ofta om intention. Alltså man tar det här, den här tanken på att medvetande och materia är sammanflätade, vilket då innebär att du genom dina tankar och genom din inställning, din intention, så kan du påverka den materiella verkligheten. Mm. Det är väl det vanliga, och det är väl det som Lynn McTaggart i The Field också delvis snackar om. Alltså intention. Och det är ju det som är placebo, ska vi ju inte glömma. Alltså att bli läkt med placebo är ju faktiskt att du har intention om att bli hjälpt av någonting. Och då kallar vi det för placeboeffekt, och det är då något negativt oftast i sådana här sammanhang. Men som,
den alternativmedicin som jag själv utövar, Reiki, där pågår mycket forskning, inte i Sverige, men mer vanligt i USA. Och där har man ju faktiskt kunnat konstatera, när man haft placebo-grupper som tror att de får Reiki, och så har de haft personer som inte får någonting, och så har de personer som får Reiki, så är ändå både placebo och Reiki bättre än ingenting, men Reiki, riktig Reiki, lite bättre än placebo-gruppen. Så där får vi hoppas att det finns fler studier på akupunkturen också som kan visa att placebo är bra, men när det är riktiga grejer så blir det ännu lite bättre. Och det är ju det som egentligen är den mest intressanta diskussionen för någon som är inne i det komplementära. Hur stor del är placebo och vad är den här då kraften eller the field eller ja, vad vi nu vill kalla det. Att penetrera faktiskt vad som är vad. Och jag håller med om att många blir ju troende eller så blir man total skeptiker och vill inte alls diskutera de här sakerna. Och jag har väldigt svårt att förstå vad det är som är så farligt eller som är så laddat egentligen att vilja vrida och vända på det. Ja, men jag undrar om det inte är en hel världsbild som ligger på spel. Det är på något sätt att medvetandet skulle ha någon slags inverkan på världen. Det är en helt annan världsbild än det här mekaniska som många tycker känns tryggt. Och det, ja, det ställer ju också krav på individen på något sätt. Att i den mån vi nu säger att ditt medvetande spelar roll, din intention spelar roll, då lägger man ju tillbaka väldigt stort ansvar också på den enskilda. Och det tror jag skulle vara ett paradigmskifte i vår syn på vad det är att vara människa. Och där har vi jättemycket i vårt samhälle som inte riktigt är i linje med en sån syn på vilken kapacitet vi har i vårt medvetande. Skulle du hålla med om det? Jag tänker också att vårt samhälle, liksom, vi tänker väldigt mycket rätt och fel, och vi tänker väldigt mycket i skuld och som vi på något sätt tänker att vi kan påverka vårt liv. Kommer helt plötsligt skuldfrågor och liksom bra och dåligt och sånt där in. Att, ja, men det där är mycket bättre än det där. Och jag tror att hela vårt samhälle är lite inkompatibelt med ett sånt sätt att tänka. Att det är ganska, ganska ordentligt annorlunda tänkande för att kunna härbärgera, tänker jag. Ja, och där är vi ju också, ja, vad ska man kalla det, nybörjare, eller vi har ju ingen etablerad kunskap för det här. Det är ju väldigt intressant att spekulera i hur mycket styr jag mitt eget liv, hur styr mina förväntningar, mina tankar, det som verkligen händer mig. Men sen så kan ju det där vulgariseras också många gånger med tankar som går ut på att du skapar ditt eget liv. Du är ansvarig för din egen olycka och har du inte lyckats. Och att du kan skaffa dig rikedom, bara du tänker på rätt sätt så blir du rik och framgångsrik och slipper sjukdomar och sånt där. Va? Då, det finns en fara i det också, tycker jag. Jag håller med. Jag tycker inte om det här. Jag känner till det här Abraham Hicks. Nej, precis. Va? Det är otäckt alltså. Jag tycker mycket bättre om Jung faktiskt där. Att i jungianska psykologin så tänker man med att det är de här meningsfulla sammanträffanden, att det är synkronicitet, att det, alltså, någon händelse kan, som verkar väldigt osannolik, kan inträffa som på något sätt påverkar mitt liv väldigt starkt. På något sätt, jag tänker nog både parapsykologi och alternativmedicin alltihopa. Jag tänker nog alltihopa det där som en slags synkronicitetsfenomen faktiskt. Jag är nog lite Jung-influerad. Men när ni pratar Higgs, då är det New Thought-rörelsen, typ. Eller? Och jag är inte expert. Jag är inte expert på det, men inte Trump liksom essensen av det. I USA, där är det ju väldigt ett etablerat paradigm parallellt ändå.
där ytterst så, alltså du kan åberopa fake news och så har du ändrat verkligheten på något sätt. Alltså det här har du ju gått till sin extrema form, men han blev ju trots allt president. Han visade ju själv att det var möjligt att skapa det han ville skapa. Sen så får man ju inte använda det som ett maktmedel som missbrukas mot människor eller vår miljö eller vår planet. Så man kan ju inte bara köra stenhårt med en sådan ideologi. Men det har ju mycket mer kraft än vad jag tror de flesta vågar se. Det finns ju här i USA som heter framgångsteologi. Jag vet inte vilka grenar av frikyrkorörelsen som håller på med det. Men på något sätt att man är älskad av Gud när man är framgångsrik. Ju mer framgångsrik man är, desto mer tecken på att Gud älskar en. Jag tänker att det här Abraham Hicks kanske är någon slags nyanlig variant av den här framgångsteologin. Titta, jag är jätterik, därför älskar Gud mig. Vi pratade om synkronicitet här. Har du själv erfarenheter av den, av synkronicitet? Ja, jättemycket. Jag, i vissa perioder så har jag synkronistiska varje dag nästan. Så det, jag är väldigt fascinerad av det. Ja, det blir man ju, eller en del av oss blir ju väldigt fascinerande av det och släpper in den tanken. Jag har ju alltid, från det jag hörde talas om den, kunnat iaktta den i mitt eget liv. Och det, ibland kan jag vara lite förvånad över att folk inte lägger märke till detta. Eller att de är många, på grund av att de lever ganska tajt i det här materialistiska paradigmet, så vågar de inte släppa in den tanken. Och när vi pratar synkronicitet så vill jag varmt rekommendera brevväxlingen med Wolfgang Pauli och Carl Jung. Den är otroligt intressant att läsa. Det finns en hel del skrivet om det. Den alla lyssnare till den här podden rekommenderar väldigt varmt. Har du något sådär speciellt synkronicitetsminne som du skulle kunna dela med dig av när du verkligen hajade till? Ja, alltså egentligen räknas det nog som parapsykologi, men jag räknar det nog själv som synkronicitet. Att jag känner det är en vän då som är medial. Och hon berättade det att hon är medial, och då sa jag att jag kände min farfars närvaro i pannrummet där jag bor. Ja, när jag var liten så brukade han, jag bor faktiskt i samma lägenhet som min mormor bodde en gång i tiden, och det är samma fastighet som min farmor och farfar bodde en gång i tiden. Och då, min farfar var väldigt mycket, jag var väldigt mycket med min farmor och farfar när jag var liten. Han brukade nästan alltid vara i det här pannrummet och hålla på och fixa. Han var antingen i garaget eller pannrummet. Och jag kände min farfars närvaro där i pannrummet. Och då frågade då min mediala vän, skulle vi kunna träffa min farfar här i pannrummet? Ja, sa hon, det kan vi väl göra. Och då sa hon, ta fram något föremål då som är knutet till honom på något sätt. För jag fick ta över hans fiol och började spela fiol lite igen med hans fiol. Så då tog jag fram hans fiol och så gick jag ner i pannrummet tillsammans med vännen och min fru. Och så började jag spela fiol då. Och då såg jag min vän och farfar komma fram och började applådera då. Det här. Och så sa han, min son, sa han. Du tyckte min vän då var jättekonstig, därför sa min son, du sa att det var din farfar. Men det var så att min farfar, han började med att säga min enda sonson, brukar han säga till mig när jag var liten. För jag är hans enda kille då av barnbarnen. Det var där min enda sonson, det blev mer och mer min son. Så att när han var gammal så brukar han faktiskt säga min son till mig. Mm-hmm. Och det där tyckte jag var otroligt märkligt, att hur sjutton, för jag hade absolut inte berättat det där för henne. Nej. Vi hade nyss lärt känna varandra. Vi kanske hade känt varandra en vecka när det hände. Mm. Och, nej, men jag var helt omskakad en hel dag. För att, oj. Om jag skulle... Det var någon gång jag blev utlåst från jobbet och så skulle jag be en kollega om koden då till det här jobbet. Jag hade glömt koden. Och så sa han så här, säg någonting så att jag vet att det är du. Så här. Och då sa jag någonting till honom. Som bara han visste om mig. Liksom. Och jag tänkte med min farfar att om han skulle ge sig till känna till mig på något sätt,
Det skulle förmodligen det här var det jag skulle säga min son. Och det här var ju så fruktansvärt märkligt att han sa precis det han skulle säga till mig. Liksom. Som även hon själv som sa det var förvånad. Eftersom han sa här. Liksom. Och det var bara de två orden. Det var de enda två orden han sa. Så det var ingen svamm eller så. De pratade om att medier håller på med, vad heter det, cold reading. Det här var verkligen cold reading. För att hon hade ingenting att läsa av alls här. Det var två ord bara. Sen var det slut. Så det är nog det märkligaste. Men jag var med många märkliga saker, det har jag. Det här är nog en kategori för sig själv. Jag hela dagen efteråt så skakade. Ja, det låter ju, det förstår man ju att det var en väldigt speciell händelse för dig. Jag har ju ett fritidshus som min farfar byggde. Och där jag också tillbringade mycket tid när jag var liten med min farmor och farfar. Så de, jag upplever ju deras närvaro nästan oavbrutet när jag är där. Inte på det här sättet att någon talar till mig eller att jag får några tydliga budskap, men det känns ju verkligen som att de är där. Och tittar på vad jag har för mig ungefär. Men det är ju när man börjar släppa in sådana där tankar, då rör man ju sig bort ifrån den här överenskommelsen som vi har om hur verken är beskaffad. Men för en del av oss så känns det ju här naturligt, och en del värjer ju sig mot det och vill helst inte alls veta av sånt här, va? Jag tror det har med personlighet att göra, personlig läggning. En del av oss är öppna för att acceptera sånt här, och en del vill på något vis hålla kvar i en sorts trygghet som det ändå finns i den här materiella, reduktionistiska, fyrkantiga världen. Men ur ett kvantperspektiv då, vad händer med själen när vi dör? Enligt din version då, Gustav? Alltså jag känner ju att jag inte är teolog. Jag känner mig lite så här. På något sätt tänker jag i alla fall att om själen skulle utplånas, det tycker jag känns väldigt osannolikt. För att, jag tänker att vi är observatörerna som observerar universum. Liksom på något sätt, det är vi, den här observatören. Och själva existensen behöver den här betraktaren. Det kan inte finnas, tänker jag, en materiell verklighet utan någon som betraktar den. Så tar vi bort betraktaren i världen, så tar vi bort hela existensen på något sätt. Så jag tänker att det är väldigt orimligt att hela existensen utplanas när jag dör. Det känns väldigt orimligt. Så på något sätt måste existensen fortsätta. Och jag vet inte alls, jag har ingen aning om. Ja, men det finns ju massa olika kosmologier och människor som säger massa olika saker. Men jag är nästan säker på att det kan bara inte sluta där liksom. Någon form av observatör måste finnas kvar. Liksom. Och sen ser jag bara mitt perspektiv. Det finns något som heter solipsism. Det kanske är en filosofisk inriktning. Att endast jag existerar. Liksom. Men så kan det inte heller vara. Utan jag tänker att alla människor, levande varelser. Inte bara människor utan andra levande varelser också existerar. Men att, det är bara perspektiv jag inte kan se. Så att, när jag dör så är ett perspektiv som försvinner, kan man väl säga. Men på något sätt måste tidsflödet fortsätta, tycker jag. Men ja, det beror på vilken religion man går till, liksom, reinkarnation eller vad det är. Men du kan inte egentligen ge en bild ur ett kvantfysiskt perspektiv, om vi nu inte tänker teologiskt utan vetenskapligt. Jag tycker att det måste finnas en observatör i universum. Det kan inte finnas ett universum som är helt mekaniskt utan någon som betraktar den. Så att, hela existensen kan inte dö. Så därför kan inte jag heller dö. Det beror på vad man menar med ordet jag. Alltså, mystiker brukar mena med ordet jag. De menar hela universum som jag.
Så att universum kan inte dö, det kan jag inte tänka mig. Liksom. Som något slags intet, att efter döden så det som återstår är något slags intet. Inte ens en gång ett intet, för att det måste vara en betraktare som betraktar intet. Så att det är ett intet utan betraktare. Liksom. Men kan du ur kvantfysiskt perspektiv spekulera i om det finns då ett supermedvetande på något sätt, eller en gud skulle vi kunna kalla det, som ser till att universum lever vidare, eller om också det partikelstadium som den enskilda själen är på något sätt, att det lever vidare? Jag tycker inte man behöver ta in ordet supermedvetande, det räcker med medvetande. Att om man tänker den här Köpenhamns-tolkningen, att vågfunktionen kollapsar när vi betraktar den. Det är på något sätt en fundamental del av verkligheten, att vi lever inte i den här multiversum-verkligheten, utan vi lever i någon slags materialiserad verklighet, inte den här vågverkligheten. Och tar man bort medvetandet så tar man bort, tycker jag, en fundamental ingrediens i universum. Att det är på något sätt materia och medvetande är de här två fundamentala ingredienserna av universum, och tar man bort medvetande så finns inget universum kvar. Då tycker jag det är märkligt om liksom, min fysiska död skulle totalt utplåna hela universum. Det skulle vara väldigt orimligt. Att liksom, det är ändå omöjligt, tycker jag. Det är omöjligt att medvetandet försvinner. Grundfrågan här som vi kretsar kring är ju, hur förhåller sig medvetandet till materien? Och att det är som vi ser det, och som kvantfysiken eventuellt har kommit fram till då, så är det inte två helt och hållet fristående storheter, utan på något vis så är de inflätande i vartannat. Det finns två aspekter av verkligheten. Den ena aspekten är den här materiella, och den andra är medvetandet. Det är två aspekter av verkligheten som man kan inte särskilja dem. Det är som att titta på myntets olika sidor eller något sådär. Ja, jag brukar tänka på yin-yang-symbolen. Den tycker jag förklarar väldigt mycket överhuvudtaget av hur naturen och universum fungerar. Där alltså de här polariteten som vi upplever i själva verket är en illusion. Det är någon sorts mekanism i våran tankeapparat som gör att vi ser de här varmt, kallt, höger, vänster, man, kvinna. I själva verket är de här krafterna inflätade i varandra, som gör att de egentligen inte går att skilja åt. Det betraktade och den som betraktar, det går inte att skilja åt. Precis. Det är det jag tycker. Därför kan inte döden eller existera. Därför att då skulle hela det där utplånas på något sätt. Både det som betraktar och det betraktade. Nej, visst. Och sen är det ju frågan om den individuella livsupplevelsen som jag har just nu. Den behöver jag ju inte nödvändigtvis tänka mig fortsätter när min kropp dör. Samtidigt så... Ja, det här blir svårt. Alltså, nu är vi ute på djupt vatten här, känner jag. Svårt att sätta ord på det här. Jag tror buddhisterna tänker att den här döden sker hela tiden. Att alltså, nuet förändras hela tiden. Så att, jag just nu finns ju inte nu. Det fanns då, men det finns inte nu. Och det finns inte nu, och det finns inte nu. Så hela tiden. Det dör hela tiden, det föds hela tiden. Det är på något sätt hela existensen är ett ständigt döende och på nytt födande på något sätt. Ja, det är det ju, och ska man fullfölja den tanken så finns ju egentligen inte framtiden, utan det enda du kan uppleva det är ju det innevarande ögonblicket. Du kan tänka på framtiden, men när framtiden kommer då är den alltid nu. Det hänger ihop med också flera världar-teorin, där det finns ju personer som upplever eller tror sig ha haft så här kvantdöd upplevelser, där det liksom har, inte så som i filmen Yesterday då kanske, att verkligheten har förändrats radikalt från en sekund till en annan, men där man ändå känner sig uppleva att det har skett ett skifte någonstans på ett medvetandeplan, och man kanske då har dött kvantdöden i en version och sedan fortsätter upplevelsen i den versionen som fortsätter leva.
Och det blir ju väldigt spekulativt såklart att tänka sig det, men det ligger ju något trösterikt i den tanken att vi dör faktiskt hela tiden, så att när ja, the doomsday kommer, så är det liksom bara en annan död bland många. Tänk på när döden upplevelser, då kan man lite grann tänka sig, hur känns det att dö? Jag läste om Patrik Sjöberg att han var med när döden upplevelser. Jag läste lite böcker om det där också. Då kan man liksom mer nu fokusera. Det var en annan bok jag läste om liksom liv mellan liv och sådär. Sådana minnen mellan liv. Men om man tänker liksom i nuets synvinkel liksom. Så men just nu är vi här liksom. Och sen när vi dör, då är vi där. I den där upplevelsen. Och sen är vi där i den upplevelsen. Och så vet jag inte om det är så stor tröst egentligen att veta att jag var någon annan i tidigare liv. Eller någonting sånt där. Utan det enda som... Det är väl att när vi just nu lever vi faktiskt. Och det är det nu också. Nu lever vi också. Och nu också liksom. Och nu. Så jag tror det fortsätter så för alltid liksom. Jag har ingen aning vad som händer liksom när jag dör. Men på något sätt tror jag att det här nuet fortsätter på något sätt. Men jag vet inte alls vad som händer. Nej, det finns många, som du sa tidigare, det finns många tankar eller religiösa traditioner och spekulationer om det här. Och det får man ju, man får väl välja den som känns bäst för en själv då. Vi lever ju i ett demokratiskt samhälle. Du är inte tvungen att tänka på något visst sätt. Hur skulle du sammanfatta det vi har kommit fram till här? Jag skulle nog vilja sammanfatta det som att ja, men man kan studera liksom riktig hardcore fysik. Och ändå finns det ingen motsägelse med det andliga, skulle jag vilja säga. Det finns ingen motsättning där. Utan kanske man behöver se det lite grann som en sån här kvarn, liksom, som jag sa i början. Det tycker jag nästan vi kan säga som en sammanfattning, att kvarnen är det som hjälper oss bäst när det gäller att förstå kvantfysik och tillvaron överhuvudtaget. Angela ser lite skeptisk ut. Jag är inte så här stor fan av zenbuddhism. Jag är inte det. Men vi kan få låta dig avrunda det så, Patrik. Helt okej. Samtalet fortsätter. Gustav, jag ska tacka dig så hemskt mycket för din medverkan i vår podcast. Väldigt berikande. Och härligt att få ditt perspektiv här i podcasten. Tack så mycket att jag fick vara med. Det var jättespännande att vara med. Det kan finnas idé att prata med dig flera gånger. Ja, kul. Jag ställer gärna upp om det finns fler ämnen man kan prata om. Jättebra. Det låter jättebra. Kul att prata med dig. Detsamma. Hej. Hej då. Hej då.